Bästa fullmäktige, arvoisa valtuusto. Innan vi börjar med dagens sammanträde så har vi en liten uppvaktning där vi har en ledamot som har fyllt jämna år. Om jag får be Gita komma fram. No joo, bästa fullmäktige, arvoisa valtuusto. Innan vi börjar med föredragningslistan så har vi en, det här kom in en skriftlig fråga. Och det är då ledamot Forne som har lämnat in den här skriftliga frågan. Och den besvaras då det där av kommunstyrelsens ordförande eller någon som kommunstyrelseordföranden utser. Och om ni kommer ihåg formatet så efter det så finns det platsen för två korta följdfrågor som frågeställaren får ställa, men ingen övrig diskussion. Eli meillä on tuota hallintosäännönmukainen kyselyhetki tässä ennen valtuuston varsinaista kokousta, ja sen kysymyksen on esittänyt valtuutettu Forne, ja muistutan tämän kysymystuokion sääntöjen mukaan, niin kysymyksen asettelijalla on oikeus kahteen lyhyeen jatkokysymykseen, mutta muuta keskustelua tästä ei käydä. Och vi har då kommit överens med ledamot Forne om att vi läser upp frågan här det där framme. Tack. Ska jag läsa på svenska och så sätter vi den finska, för att det syns jättedåligt tror jag det här. Blir det bättre? Ja, men då borde jag ha det. Jag måste ha dem bredvid att jag kan läsa också. Sådär. Fråga till kommunstyrelsen 2023-12-18. Med hänvisning till paragraf 128 i nya förvaltningsstadgan om frågestund. Ska man få något gjort så får man tydligen göra det själv. Skrivandet av kommunens protokoll har varit aktuellt ända sedan årsskiftet. Nu finns det mera information att tillgå. Den 14.4.2023 fick jag veta följande. Vi har infört en ny ärendemall varför ärendets uppställning nu ser annorlunda ut jämfört med tidigare. Vilka vi? Enligt kommunallagen bör ett dylikt beslut ingå i förvaltningsstadgan som ska godkännas av fullmäktige. Den 12.6.2023 fick jag följande lilla pusselbit. Nej, det finns inget beslut i något organ kring detta och inte heller ett tjänstemannabeslut. Den senaste pusselbiten droppade ner i och med föredragningslistan till kommunstyrelsen
den 11/12/2023, där står det: som operativt arbete har en arbetsgrupp i kommunen jobbat med att förnya den tekniska uppställningen av kallelser och protokoll. Jaha, så nu har det då i alla fall funnits något märkligt organ som har gjort ett beslut i ärendet. Ett beslut måste ju vara gjort. Ingenting har ändrat sig så där bara av sig självt om det inte finns beslut på det. Förutom då möjligen i Kimitoins kommun. Här har vi tydligen haft ett organ som gjort beslut utan att göra beslut. Ett organ som gjort beslut utan att protokollföra besluten. Ett organ som gjort ett beslut som enligt kommunallagen endast fullmäktige kan besluta om innan det träder i kraft. Vi har tydligen fått en ny term också för en dylik dunkel verksamhet, operativt arbete. Kommuninvånarna har rätt till en god förvaltning. Jag frågar därför kommunstyrelsen, på vilket sätt är det här att betrakta som en god förvaltning? Ingmar Forne. Ska jag läsa finska också? Näkyykö tämä suomeksi vai pitääkö? Okei, no sitten luetaan se suomeksi myös. Okay. Yes. Kysymys kunnan hallitukselle 2023-12-18 viitaten pykälää 128 vastaleivotussa hallintosäännössä. Jos haluaa saada jotain tehtyä, pitää ilmeisesti tehdä se itse. Pöytäkirjojen kirjoittaminen on ollut ajankohtainen koko tämän vuoden ajan. Nyt on enemmän tietoa asiasta olemassa. 14.4.2023 sain tietää. Olemme ottaneet käyttöön uuden asiakirjamallin, jossa asioiden järjestys on toisenlainen kuin aikaisemmin. Me, ketkä me? Kuntalain mukaan tällainen päätös pitää sisältyä hallintosääntöön, jonka valtuustoon tulee hyväksyä. Seuraava pala tästä palapelistä sain 12.6.2023. Ei ole olemassa mitään päätöstä missään elimessä tästä, eikä myöskään ole olemassa virkamiespäätöstä. Viimeisin pala tästä palapelistä putosi niskaan, kun luin kunnanhallituksen esityslistaa kokoukselle 11.12.2023. Siinä kerrotaan, esityslistojen ja pöytäkirjojen rakennetta on uudistettu operatiivisena työnä kunnan työryhmän toimesta. Vai niin? On siis kuitenkin ollut olemassa joku ihme elin, joka on päättänyt asiasta. Tietysti asiasta on tehty päätös. Eihän asiat muuttuvat noin vaan ihan itsestään, jollei päätöstä ole tehty, paitsi mahdollisesti Kemiönsaaren kunnassa. Meillä on ilmeisesti ollut elin, joka on tehnyt päätöksen tekemättä päätöstä, elin, joka on tehnyt päätöksen tekemättä asiasta pöytäkirjaa, elin, joka on tehnyt päätöksen asiassa, josta kunnallislain mukaan ainoastaan valtuusto voi päättää ennen kuin se astuu voimaan. Olemme ilmeisesti saaneet tällaiselle pimeälle toiminnalle myös uuden ilmaisuun, operatiivinen työ. Kuntalaisilla on oikeus hyvään hallintoon. Kysyn sen takia kunnanhallitukselta, millä tavalla tämä tällainen voidaan pitää hyvänä hallintona. Ingmar Forne. Tack. Så då var frågan uppläst på finska och svenska och jag riktar då frågan till kommunstyrelsens ordförande. Varsågod. Tack ordförande, bästa fullmäktige, ordförande och övriga åhörare. Jag bett kommundirektör Erika Strandberg att förbereda ett svar och ger därför över till Erika. Varsågod. Tack. Jag läser svaret på svenska och vi sätter den finska texten på väggen. Luen tämän vastauksen nyt ruotsiksi ja suomenkielinen teksti löytyy tuosta seinältä. Katsotaan, että saako tarpeeksi hyvin näkymään. Saadaanko?
Från januari 2023 har Kimitons kommuns protokollstruktur gradvis ändrats. Protokollen hade fram till januari 2023 skrivits med strukturen beredning, förslag, beslut och i kronologisk ordning så att en ny behandlingsomgång lades till sist efter föregående behandlingsomgång. Från början av år 2023 infördes en omvänd struktur på protokollen där besluten kommer först, därefter förslaget och under det beredningstexten. I samband med den omvända strukturen tillkom också en ny punkt som kallas sammandrag och beredning. Förändringen gjordes för att underlätta läsningen av förinrangningslistor och protokoll även för invånare och till exempel media. Då beslutet eller beslutsförslagen kommer först, följt av sammandraget, är det lätt att ta till sig vad ärendet och beslutet eller beslutsförslaget handlar om. Förändringen genomfördes stegvis så att det först omfattade enbart kommunstyrelsen i januari-februari. Förändringen kommunicerades öppet på kommunstyrelsens möten och kommunstyrelsens medlemmar dryftade också förändringen i diskussionerna vid flera av sina möten. Förändringen bemöttes i första hand positivt av kommunstyrelsen som pilotgrupp. Under våren och senare under år 2023 infördes samma protokollstruktur för fullmäktige och för nämnderna. Förändringarna infördes i det här skedet utan formella beslut. Det gjordes stegvis och i andan av en försökskultur där man testar på nya sätt och inväntar återkoppling. I kommunens förvaltningsstadga paragraf 154 finns en uppräkning av faktorer som ska beaktas vid uppgörande av protokoll. Dessa faktorer uppfylldes såväl med den tidigare protokollstrukturen som med den nya. I paragraf 154 står vidare att kommunstyrelsen ger vid behov närmare anvisningar om protokolljustering. Och så finns det ett utdrag av hela paragraf 154 som jag inte läser upp här nu. Den finns på finska där på väggen. Eftersom protokollen i kommunstyrelsen under hela år 2023 förts enligt den nya strukturen och hänvisande till skrivningen kommunstyrelsen ger vi behov närmare anvisningar om protokollförning kan det konstateras att kommunstyrelsen varit medveten om den tekniska förändringen och därmed gett ett tyst godkännande för denna, även om inget explicit protokoll för ett beslut i ärende har fattats. Sedermera har fullmäktige i samband med behandlingen av ett motionssvar på sitt möte 18.12.2023 behandlat och godkänt frågan om protokollens uppbyggnad. Fullmäktige beslutade efter omröstning, fullmäktige 18.12.2023 paragraf 60, att protokollen görs enligt den nya strukturen. Och så konstateras att också revisionsnämnden har behandlat den här frågan och att kommunens yrkesrevisor har bedömt det här ärendet. Och på den direkta frågan om det här är god förvaltning så vet jag inte om jag är rätt att svara på det här. Men jag vill säga att det har gjorts med goda avsikter och är glad för att vår personal tar initiativ och ges möjlighet att förnya saker och att det sedan då har förts till fullmäktige för beslut senare under 2023. Eli jos vastataan tähän varsinaiseen kysymykseen, että onko tämä hyvää hallintoa, niin en tiedä, olenko oikea henkilö vastaamaan siihen, mutta tämä on tehty oikein niin, että on ollut hyvät tarkoitukset ja olen iloinen siitä, että meidän henkilökunta haluaa kehittää asioita ja esittää muutoksia ja sen jälkeen tämä on viety myös kunnanvaltuuston hyväksyttäväksi joulukuussa 2023. Tack. Oliko tämä, näkyykö tämä suomen kielen teksti tarpeeksi hyvin? Hyvä. Så då hade vi, då var frågan ställd och besvarad och ledamot Forne, varsågod. Bästa ordförande, när man nu i det här svaret hänvisar till att kommunstyrelsen kan ge instruktioner om hur man skriver protokoll så det där skulle jag fråga att när har kommunstyrelsen beslutat om några sådana här föreskrifter?
medvetandeligen så har kommunstyrelsen aldrig beslutat om det. Det finns inte i protokollet heller. Tack. Ja, det står kommunstyrelsen ger vid behov närmare anvisningar om protokollföring. Och då finns det ju en prövning i det. Så att det stämmer, kommunstyrelsen har inte gett sådana anvisningar. Eli hallintosäännöstä lukee, että kunnanhallitus antaa tarvittaessa tarkempia ohjeita pöytäkirjan laatimisesta. Ja pitää paikkaansa, että kunnanhallitus ei ole laatinut tällaisia ohjeistuksia. Tack. Och ledamot Furne, ännu varsågod. Tack. Då var det där frågestunden klar och vi inleder fullmäktigemötet. Så jag förklarar fullmäktigemötet öppnat. Då listan valtuuston kokouksen avatuksi och vi inleder då med det här laglighet och beslutförhet, laglighet ja päätösvaltaisuus. Nimen huuto, namn upprop, ekonomi- och personalchefen, varsågod. Tack ordförande. Antikainen Esko. Backaska Rita frånvarande. Drugge Jan. Edmark Gita. Fabricius Helena. Forne Ingmar. Fredriksson Johan. Hakalax Roger. Hellbom Eva-Stina. Holmén Tom, Jokinen Marianne, Kallonen Kalevi, Kulla Ann-Marie, Lappalainen Jonna, Laureen Fredrik, Liljekvist Wilhelm, Manelius Maria, Salminen Niklas, Salonen Janne, Sjöblom Patrik frånvarande, Sundqvist Johan, Söderström Satu, Vass Tomi, Vendelin Kim frånvarande, Villander Bo, Viljanen Kim, Wilson Daniel. Och så har vi ersättare varaja senet Moberg Jonna, Holmström Birgitta, Kruglov Alexander. Tjänstemän virkamiehet, kommundirektör, kunnanjohtaja Strandberg Erika. Välfärdschef, hyvinvointijohtaja Ahlgren Bo Erik. Bildningschef, sivistysjohtaja Hoikkala Mariana. Teknisk chef, tekninen johtaja Lindblad Oskar. Näringslivschef, elinkeinojohtaja Lund Erik. Och undertecknad ekonomi- och personalchef, talous- ja henkilöstöjohtaja Sundberg. Och två skrivtolkar, kaksi kirjoitustulkkia. Tack. Så vi hade då frånvarande ledamotarna Backas, Sjöblom och Vendelin och som ersättare Moberg, Holmström och Kruglov. Annars var alla ledamöter närvarande. Och vi förklarar då sammanträdet lagligen sammankallat och beslutfört. Kokous todetaan laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Protokollsjusterare i paragraf 2. Idag har vi i tur att utse till protokollsjusterare Eva-Stina Hellbom och Tom Holmén. Pöytäkirjan tarkastajat. Väljes, valitaan. Så har vi paragraf 3. Nytt delaktighetsprogram. Pykälä 3. Uusi osallisuusohjelma. Här har vi då näringslivschefen. Berätta lite om det här. Varsågod. Bästa fullmäktige puheenjohtaja, hyvä valtuusto. Ett nytt delaktighetsprogram har ni fått framför er och det ska ligga alltså som grund för utvecklingen av delaktighetsprogram.
arbete i kommunen. Det har sin fokus egentligen i principer, former och åtgärder för hur delaktigheten kan ta form i Kimitöns kommun. Det är uppdelat i fyra helheter. Då delaktighet i planering, delaktighet i beslut, delaktighet i verksamhet och delaktighet i information. Och totalt så identifierar programmet 34 sådana här delaktighetshelheter i kommunen. Eli osallisuusohjelman tarkoituksena on toimia osallisuutta koskevan kehittämistyön perustana Kemiönsaaren kunnassa. Ohjelma fokusoi oikeastaan osallisuuden periaatteisiin, muotoihin ja toimenpiteisiin kunnassa ja on jaettu neljään osaan, eli tieto-osallisuus, suunnitteluosallisuus, päätöksenteko-osallisuus ja toimintaosallisuus. Kaiken kaikkiaan ohjelmassa identifioidaan 34 osallisuuden kokonaisuutta. Joo. Eli lakisääteisestä velvollisuudesta on kysymys, de frågan lagstadgad plikt, som i praktiken tar sig utformningen i de sex punkterna där, eli noihin kuuteen, käytännössä noihin kuuteen pääasiaan osallisuus muodostuu kunnissa yleisesti. Periaatteet ovat, että osallisuus pitää olla kaikille mahdollista. Så för grundprincipen i hela programmet är att delaktighet ska vara möjlig för samtliga aktörer i kommunen. Det ska vara en del av kommunens vardag. Osallisuus pitää olla osa meidän arkea ja sitä pitää toteuttaa reilusti ja rohkeasti. Det ska förverkligas rättvist och modigt. När det gäller ledningen av delaktigheten så är det väldigt viktigt att kommunen, både beslutsfattare och ledning, förstår hur viktigt det är för oss. Att gemenskapen förs nära invånarna och aktörerna. Och att man inte kopierar av en annan kommuns utan ser till att vi gör det på vårt sätt för våra invånare. Eli tärkeää, att ei suoraan kopioida muiden tekemistä, vaan aidosti miettiä, että mikä on uniikkia ja meidän tapa tehdä osallisuutta. Se on myös tärkeää, että päättäjät sekä kunnan johtajat ymmärtävät osallisuuden tärkeyden ja että osallisuus tuodaan lähelle asukkaita. Tässä, kuten mainitsin, on ne neljä kategoriaa tai osaa osallisuudesta, johon ohjelma on jaettu. Eli siellä oli just tieto-osallisuus, suunnitteluosallisuus, päätösosallisuus ja toimintaosallisuus. Alltså här de fyra områdena som delaktigheten är indelad i. Och det är en allmän modell som man brukar gruppera delaktighet i kommuner. Så därav har vi tänkt till på det sättet i vår. Informationsdelaktigheten är där egentligen det att kommunen ska se till att den producerar tillräckligt med information så att man kan ta del av vad som händer. Tieto-osallisuus tarkoittaa sitä, että kunnan on tuotettava tietoa tarpeeksi, että voi olla osallinen ja että se tieto on saavutettavissa. Suunnitteluosallisuudessa on tärkeää, että kunta tarjoaa erilaisia tapoja osallistua kaikkien kunnan tekemisiin. Kommunen, i planeringsdelaktigheten är det viktigt att kommunen erbjuder möjligheter, olika sorters möjligheter för invånare att vara delaktiga i planeringen i kommunen. Inom beslutsdelaktigheten så är det igen viktigt att erbjuda sätt att medverka i beslutsförberedelser och beslutsfattande. Eli tapoja on tärkeää kunnan tarjota tapoja osallistua päätöksentekoon valmisteluun sekä päätöksen tekoon. Ja tuossa alla on koko ajan esimerkkejä, tai ne, mihin ollaan identifioitu ohjelmasta. Där nere ser ni de här åtgärderna, delar av de här 34 åtgärdshelheterna som vi har inom kommunen. Och till sist, verkställighetsdelaktigheten är att erbjuda möjligheter för invånare att konkret vara delaktig i görande. Eli konkreettinen tekeminen pitää myös olla mahdollista
asukkaille ja muille toimijoille kunnassa. Delaktighetsprogrammet ses över då tillsammans med välfärdsberättelsen och revideras vid behov vid varje efter varje fullmäktigeperiod. Eli osallisuusohjelma tarkastellaan yhdessä hyvinvointikertomuksen kanssa ja sitä päivitään tarpeen mukaan valtuustokausittain. Ja ihan viimeksi meillä on mittareista, eli siellä on ajateltu kaksi mittaria per osallisuusmuoto, alltså två mätare per form av delaktighet är tilltänkt för att se mäta hur delaktigheten mår i kommunen. Tack. Tack. Och diskussion, keskustelua, ledamot Fuurne, varsågod. Bästa fullmäktige, man kan säga att det här har man ju, får vi någonting på tavlan på finska också. Det här har man, åtminstone jag, ainakin minä, har väntat på länge. Det som är speciellt glädjande är att det grundar sig på en motion från Svenska Folkpartiet. Partiet som på fullmäktige den 14.2.2022 röstade för att man inte vill veta vilken egendom, vilka avtal och vilket ansvar som överförs från kommunen till välfärdsområdet. De här uppgifterna publicerades sedermera i detalj i Åbo underrättelser den 8.3.2022. Hemska saker. Målet med programmet är att förbättra kommuninvånarnas, förtroendevaldas, anställdas och samarbetspartners jämlika rätt till att delta och kunna påverka samhällsutvecklingen. Och här har jag en liten frågeställning. Man bör som kommunanställd kunna påverka utan att behöva vara rädd för repressalier. Och det är inte alldeles självklart. I och för detta finns numera en lagstiftning som ska ge möjlighet till att påtala olägenheter anonymt, så att risken för att utsättas för repressalier minimeras. Det här har reglerats närmare i lagen om skydd för personer som rapporterar om överträdelser av EU-rätten och den nationella lagstiftningen, lag nummer 1171 från 2022. Den här lagen trädde i kraft den 1 januari 2023. Och enligt lagen har bland annat kommuner skyldighet att upprätta en intern rapporteringskanal. Och frågan kring det här är hur tillämpas den här lagstiftningen i vår kommun? Ja. När det gäller utformandet av kommunens protokoll och föredragningslistor så fick ju inte heller förekomma någon utomstående påverkan från kommuninvånarnas sida, trots bestämmelserna i kommunallagens femte kapitel, som har funnits där ganska länge. Beredningen av det hela skedde i djupaste hemlighet. Resultatet av beredningen tillämpades en lång tid utan några som helst officiella beslut som protokollförts. Och då det sent om sidan kom till beslut, kan man väl säga att i det här fallet röstade majoriteten i fullmäktige för ett beslut
som är i linje med att man vill veta så lite som möjligt. Man får verkligen hoppas att det här programmet kommer att tillämpas också i praktiken och inte enbart blir ett till i raden av högtidliga festtal som glöms bort så fort de har hållits. Man kunde också kanske tänka sig att på något lämpligt ställe i nästa version av programmet ha en punkt om fika med personalen. Den här tanken kom sig av ett bokcitat som jag har läst. Citatet är ur boken Varför växer gräset? Andra sådden av Claes Hallberg och Magnus Kull. Jag kollar, den finns till sal på nätet, den här boken. Den är inte dyr heller. Det här citatet som är aktuellt så lyder så här. En kvinna hade blivit chef på ett elektronikföretag som visat dåliga resultat under de senaste 2 åren. Kvinnan var känd för sin förmåga att snabbt få fart på företag med lönsamhetsproblem. När hon varit på företaget i 1 år började det återgå med vinst. Och prognoserna såg lovande ut. Den största skillnaden var dock att personalen var motiverad. Under en intervju med den lokala tidningen fick kvinnan frågan om hon hade något särskilt knep för att vända den nedåtgående trenden i ett företag. Jag använder mina 3 magiska frågor, svarar hon. Dina 3 magiska frågor, upprepar journalisten, vilka är de? Jo, sa kvinnan. När jag kommer till ett företag går jag runt på de olika avdelningarna och dricker kaffe tillsammans med de anställda. Den första frågan jag ställer till dem är vad de gör på avdelningen. När jag fått reda på det frågar jag vad de skulle vilja göra. Då får jag alltid höra många idéer och visioner om hur de skulle kunna arbeta bättre, effektivare och ha det roligare tillsammans. Och sedan ställer jag helt enkelt den 3:e och sista frågan. Varför gör ni inte det då? I förslaget till delaktighetsprogrammet sägs på sidan 8. Föredragningslistor och protokoll för kommunens alla organ finns på kommunens webbplats. Här kan man konstatera att när det gäller protokollen har det skett en försämring. Protokollen är inte längre tillgängliga som en enda fil, utan alla ärenden måste laddas ner särskilt, skilt för sig. Den här försämringen har måhända beretts lika öppet och beslutats enligt samma goda förvaltningskutym som förändringen av kommunens protokoll och föredragningslistor. På sidan 12 finns ett avsnitt om nämnder. Man vet ju inte ännu vad det blir, men eftersom kommunen står i beråd att slopa så gott som alla nämnder och istället övergå till fullmäktige utskott så innebär det här att man sedan, då de här förändringarna har genomförts, också får ta sig en ny titt på delaktighetsprogrammet. På sidan 15 sägs att kommunstyrelsen godkänner delaktighetsprogrammet. Jaha, men nu är vi nog i kommunfullmäktige. Så jag föreslår här nu att vi istället skriver in att delaktighetsprogrammet bör godkännas av fullmäktige också i framtiden. Och min motivering är att enligt kommunallagen så ska fullmäktige sörja för mångsidiga och effektiva möjligheter och sätt att delta och påverka. Och det är ju det vi gör med det här delaktighetsprogrammet. Att godkänna delaktighetsprogrammet är en del av det här kommunfullmäktiges lagstadgade uppgift.
Och trots den kritik och lite sidoanmärkningar som jag nu här har framhört, så det här framlagda förslaget till delaktighetsprogram enligt min mening i det stora hela ett bra dokument. Tack. Tack. Sen ledamot Edmark, varsågod. Tack, ordförande, bästa fullmäktige, åhörare och media. Jag tänkte bara säga alldeles kort att jag är väldigt glad idag över att den här motionen som SFP lämnar in med uppdraget att ta fram ett delaktighetsprogram nu är slutfört. Och att vi har ett ambitiöst och välarbetat program på bordet. Tack för ett jättegott arbete. Att använda programmet aktivt kommer att vara en viktig del av kommunens framgångskoncept. Och jag tänkte här just på att vi har ett jättebra exempel på hur det här programmet nu används på allra bästa sätt. Det gäller ju den här kommunens utredning om den grundläggande utbildningen. Det är ett väldigt bra exempel på hur man bygger en bra delaktighet. Det finns en egen flik på webbsidan där kontinuerlig information förs in. Man kommer att ha en öppen webbenkät, öppna invånarmöten, hörande och diskussioner med personal, ungdomsfullmäktige, barn och unga och aftonskolor för politikerna. Så här borde många frågor i kommunen behandlas. Att jobba på det här sättet kommer att innebära en större kunskapsspridning och fler kommer att känna sig delaktiga och fler kommer att förstå större helheter och därmed vara med om att ta ansvar för besluten. Jag håller med Ingmar Forne i hans förhoppning om att programmet ska tillämpas i praktiken. Jag tycker att det ska göra det ofta. Tack. Tack. Sen ledamot Salonen. Just det, Salonen, olkaa hyvä. Joo, kiitoksia, hyvä valtuusto. Tällainen ihan käytännön ongelma, minkä mä ehkä näen tässä muuten erinomaisessa ohjelmassa, on ehkä tuo päätöksenteko-osallisuus ja se, että mitä me siitä kerrotaan. Siellä oli esimerkkinä se, että on mahdollisuus vaikuttaa oman asuinalueensa päätöksenteon valmisteluun ja päätöksentekoon. Ja jos siellä sanotaan, että on oikeus osallistua päätöksentekoon, niin mitä me tehdään, jos siellä on saatat esimerkiksi asuinalue tulossa Taalin tehtävä, jossa 60 lähiasukasta on pistänyt adressin, että ei halua sitä kaavoitusta. Niin osallistetaanko me heitä päätöksentekoon millä tavalla? Ja tämmöinen käytännön ongelma tästä voi tulla, että pitäisikö heitä osallistaa vain päätöksenteon valmisteluun. Kiitos. Kiitos. Sen Lermut Helbun vastaavuun. Jag vill understöda det förslag som Ingmar Forne hade i sitt anförande. Och förslaget lät ju så här. Delaktighetsprogrammet bör godkännas av fullmäktige också i framtiden. Tack. Det understöder jag också. Är det här något som vi kan enas om? Kan vi alla enas om Fornes förslag? Då är det bestämt så att det ska också godkännas av fullmäktige. Mer diskussion, lisää keskustelua. Då hade vi på förslaget att fullmäktige godkänner. Ja. Salonen, olkaa hyvät. Mä olisin oikeastaan halunnut kuulla esimerkiksi viranhaltijoilta, että miten tämä päätöksentekoon osallistuminen luvataan? Ja onko siitä ollut niin ajatuksia aikaisemmin? Näringslivschefen.
Niin, esimerkkejä siitä, mitä se voisi olla. Joo, mutta se, aivan, aivan. Eli se voi olla esimerkiksi, että varataan joku tietty määräraha johonkin toimenpiteisiin ja siellä sitten päätetään, mitä sillä tehdään. Se voi olla, eli se voihan se olla yhdistyksen kautta tällainen, mutta sitä, eli tai osallistava budjetti on esimerkki siitä, missä siitä päätöksentekoa viedään sinne asukkaille, kun ne äänestää siitä, mitä tehdään. Eli tämän tyyppisiä, että se tarkoitus ei ole, että ne päättää siinä, missä jo valtuusto tai hallitus tai joku muu on jo on päätetty, että se päättää siitä, vaan luodaan tällaisia tapoja, joissa päästään mukaan siihen päätöksentekoon. Se on ollut ajatuksena tässä. Ehkä se ei käy ilmi, ilmeisesti ei käy ilmi niin selvästi tässä, mutta tämä on se henki siinä ollut. Tack, sen ledamot Fuhrne, varsågod. Sen helppo. Jo, bästa ordförande, bästa fullmäktige, jag ställde ju också en sån fråga, hur tillämpar man i kommunen lagen om skydd för personer som rapporterar om överträdelser av EU-rätten och den nationella lagstiftningen, lag nummer 1171 från 2022? Jag skulle gärna vilja ha ett svar. Tack, och här vill ekonomi- och personalchefen svara, varsågod. Jo, tack ordförande. Jo, alltså det är det som man pratar om som kom då som whistleblowing och som var aktuellt. Alltså vi har en intern rapporteringskanal i kommunen som vem som helst från personalen kan klicka in och lämna sin rapport eller det ärende, den sak som man vill då rapportera. Eli meillä on kunnassa anonymt. Joo, absoluut anonyymt. Eli meillä on kunnassa vuodesta 2023 lähtien niin on sisäinen ilmoituskanava, mihin kuka vaan henkilöstöstä voi sisäisesti nimettömänä raportoida asioita. Ja. Tack. Sen hade vi flera turen. Vi har Helbom, Edmark och Kruglovs. Helbom först, varsågod. Jag skulle vilja säga till det som ledamot Salonen tog upp. Han har alldeles rätt i det, att det liksom ger inte den här tillräckliga klarheten. Att även om man nu kanske godkänner det här, så borde man nog i klartext kunna få det inskrivet vad man menar. För att alla kan inte läsa tankar, utan vi måste ju få det till papper. Att vad man tänker, att var kan då kommuninvånarna medverka och var kan de inte medverka. För att när jag också läste första gången eller hörde om det här delaktighetsprogrammet, så tänkte jag att aha, hur ska vi göra med, behövs fullmäktige överhuvudtaget om kommuninvånarna ska ha möjlighet att delta i alla beslutsfattande och beredelser. Så att till den delen är det inte riktigt färdigt skrivet i text. Tack, sen ledamot Edmark, varsågod. Tack ordförande. Jag är inte riktigt säker på att jag riktigt förstår Jannes fråga helt rätt, men jag tycker att alla de här punkterna nu som finns där nu, delaktighet, alla de här fyra punkterna, det är ju, där har vi just det här exemplet nu, till exempel hur man jobbar med den här skolutredningen. Den är ju ett väldigt bra exempel. Där har alla människor möjlighet att på olika sätt delta i beredningen. Man kan skriva på svara på enkäter, skriva på webben, man kan gå på möten. Sen är det ju upp till var och en invånare att göra någonting och ta tag i saker och försöka liksom delta i de här enkäterna och mötena och sånt här. Men jag tycker att vi har det är ett väldigt bra exempel. Och jag tror ju att om det nu är föreningar,
bostadsområden som har frågor som de vill diskutera, så har jag nog förstått att kommunens tjänstemän mycket aktivt träffar såna här föreningar och sammanslutningar och liksom diskuterar med dem och försöka hitta samsyn kring den problematik som finns. Så att jag ser inte riktigt problemet. Säkert går det att förbättra hela tiden, och ett sådant här program är också levande och ska utvärderas och förbättras. Tack. Tack. Ledamot Kruglund, varsågod. Tack ordförande, bästa fullmäktige. Det är bara en kort kommentar gällande whistleblowing-lagen. Och det är så som det är nu, så som det har blivit presenterat, så är det tillräckligt bra för att inte kunna stämmas för lagen. Men det är inte faktiskt tillräckligt bra för att säga att man följer lagen till full. Enligt direktiven från Europeiska unionen, som alla kommuner också måste följa, så står det klart att en intern kanal skulle finnas för personalen och det är prick, men en extern kanal skulle finnas för varje kommunal invånare som har access till det, som man skulle kunna också rapportera om överträdelser med personalen eller någon annan verksamhetsorgan. Så liksom en extern liknande kanal bör också finnas för att följa europeiska direktivet om whistleblowing till full och ha full liksom implementering av det här GDPR-direktivet. Tack. Sen ledamot Fuorne, varsågod. Bästa ordförande. När det gäller den här problematiken som Janne Salonen lyfter fram, så jag tror inte att vi är riktigt beredda här och nu att fördjupa oss i den, nämligen när det gäller markplaneringsfrågor, så finns det ganska stränga jävsregler för förtroendevalda. Jag vet inte i vilken utsträckning de sen gäller de som bor på det aktuella planeområdet som man behandlar, som inte är förtroendevalda. Det är en problematik som det här nu tycker jag får anstå tills vidare. Av den anledningen att det ska komma en ny markanvändnings- och bygglag eller en lagstiftning för motsvarande. Men den nuvarande markanvändnings- och bygglagen torde stipulera att en fullmäktige ledamot som bor på planeområdet så är jävig och får inte delta i beslutsfattandet. Så det där, Janne har nog lite rätt i det att det här är problematiskt. Hur ska de som bor på det där området kunna delta i beslutsfattandet? Men jag antar att, utan att man nu här och nu tar explicit ställning till det där, så är det eventuella jävsregler som sätter ramarna för hur de kan delta. Dessutom så innehåller ju markanvändnings- och bygglagen speciella bestämmelser för hur de kan påverka ändå utan det här programmet. Tack. Tack. Nu måste jag kolla här med mina egna anteckningar. Hade ledamot Hakalax begärt ordet också eller har jag skrivit fel? Okej, då var det en miss. Övrig diskussion, muuta keskustelua. Då har vi på förslag att fullmäktige godkänner programmet. Valtuusto hyväksyy ohjelman. Sen har vi paragraf 4, utvärdering av välfärdsberättelsen, pykälä 4, hyvinvointikertomuksen arviointi.
Hade välfärdschefen, ni hade förberett någonting, varsågod. Tack, herr ordförande, kiitos puheenjohtaja, bästa fullmäktigemedlemmar, hyvät valtuuston jäsenet. Meillä on bra där mellanrapporten så är gjort nu så att den är ganska ska försöka vara så här lättläst och försöka ta fram det som där som det har skett stora förändringar negativt eller positivt, eli tarkoitus nyt on ollut tehdä tämmöinen väliraportti, joka on aika helppo lukuinen ja ottanut esiin asioita, missä on tapahtunut negatiivisia tai positiivisia muutoksia. Och det riktiga välfärdsberättelsen så har vi ju 66 indikatorer, men alla de så är ganska samma förutom de här som är med i den här rapporten. Eli nämä muut indikaattorit, mikä meillä on kaiken kaikkiaan 66 siinä hyvinvointikertomuksessa, ei ole tapahtunut suuria muutoksia nyt kahden viimeisen vuoden aikana. Ja me voidaan ensin katsoa tätä HYTE-kerrointa, ja se on tämmöinen ilahduttava muutos, että noin 19 000 euroa valtion osuutta saadaan nyt viime vuodesta tähän vuoteen lisää. Se ehkä mitä niinku, jos ajatellaan, mitä on tapahtunut, niin nämä hoitojaksot kaatumisen liittyen, niin ne ovat niinku vähentyneet merkittävästi, ja sitten myös tämä kunnanjohdon TEA-viisarin tulos on ne kaksi, jotka niinku vaikuttaa eniten tähän. Mitä muuta mä en oikein löydä. Alltså hytekoefficienten är glädjande nog, så har vi då cirka 19 000 euro i statsandelar som vi kommer att få mera för det jobbet som har gjorts där och de förbättringarna som har gjorts. Och främsta orsaken, eller egentligen enda som jag hittar, så är att vi har mindre vårdperioder på grund av fallolyckor. Och sen då har vi också att det här kommunledningens TEA-visaris resultat är klart bättre än tidigare. Och här, de som inte har bekantat sig med TEA-visari, så det visar kommunens jobb för främjande hälsofrämjande verksamhet, och där har vi då det här är kultur och här är idrott och kommunledning, grundläggande utbildning, och som ni ser där så ligger vi ganska i topp i de alla, och det sen också så korrelerar lite till det här HYTE-koefficienten, eli me ollaan aika kärjessä näissä kaikissa, ja se myös korreloi sitten tähän HYTE-kerroimeen. Och här var de här vårdperioderna som jag nämnde redan, och de har då sjunkit drastiskt från 272 till 71,4, och det som är såklart en sak kan vara att våra äldre personer som vi delar ut halkskydd till exempel, så det tror jag att det är en orsak. Sen tror jag också att de är bra med på motionsgrupperna, våra seniorer också, arbetsföra och så vidare. Så det kanske de två orsakerna. Eli nämä kaatumiset tai hoitojaksot kaatumisen johdosta, meillä oli 272, 21 ja nyt on 71,4, ja me ollaan jaettu aktiivisesti liukuesteitä iäkkäille ihmisille, ja ne käy myös tosi paljon meidän jumpissa, kuntosaleissa, kuntosaliryhmissä ynnä muuta, niin ne vaikuttaa varmasti niinku suuresti tähän. Sen har vi
kanske det bästa resultatet, eli ehkä paras tulos, mitä me ollaan saavuttanut nytten viime THL-kyselyn jälkeen. Och det är tobaksrökning, det där 2019 hade vi 15,81% och nu har vi 3,21% som rökar dagligen, eli tupakoi päivittäin, niin 2019 oli 15,8% ja nyt 4 vuoden jälkeen niin 3,2%. Här är ännu det, om ni ser de här kurvorna här, så det vi och Kristinestad som går nedåt lite, eli meidän Kristiinan kaupunki menee alaspäin, ja esimerkiksi Parainen, Pargas går uppåt ylöspäin. Ett annat bra resultat är det här ordentligt berusad minst en gång i månaden. Och det är också vårt bästa resultat genom tiderna. Och här har vi nog också bättre än Pargas och Kristinestad. Eli todella humalassa vähintään kerran kuukaudessa, niin tässä meillä on nyt oikeastaan historian paras tulos. Ja ollaan parempia kuin Parainen ja Kristiinan kaupunkia. Flickor och pojkar här, man får också de resultaten, så det där, kolla de här, så de är ganska lika, eli pojat ja tytöt, niin aika sama prosentti. Det som man kan säga ännu här, att den här nykterheten, trenden att vara helt nykter, stiger här ännu, eller åtminstone bland med pojkar stiger det, pojkarna i årskurs 8 och 9, så 61,9%, så nästan 62%, så är helt nyktra, eli pojat luokissa 8-9, niin 62% täysraittiita. Den här är en sån som inte egentligen ska rymmas med hit, att här är ändringen för lite. Då jag pratade om att jag tog sånt som var intressant och sånt som hade förändrats, eli tämä ei oikein mahtuisi tänne. Koska ero viime vuoteen tai parin aikaisempaan vuoteen niin on aika pieni. Meidän tuoden Darfattevins mei i Barnvänliga kommunprogramme, eli lapsiystävällisyysohjelmassa on mukana. Det var också en sån som ventilerades mycket då senast då vi godkänd välfärdsberättelsen. Eli tästä keskusteltiin paljon yksinäisyydestä. Den har lite minskat, eli vähän vähemmän yksinäisyyttä kuin 21. Ja myös korona varmasti vaikutti silloin siihen, että oli vähän enemmän. Mutta kuitenkin näyttää niin kuin kuitenkin tuo käyrä vähän paremmalta. Alltså, kurva se bättre ut nu än tidigare. Här kan man ännu nämna att i årskurs 4-5, så om vi ser på ensamheten där, så är den faktiskt bara 1%, eli yksinäisyys siinä vitosluokassa on 1%. Och då har vi tänkt att det här är ganska långt kunskapsledning, eli tiedolla johtaminen. Tämä, så då har vi ganska klart att vart ska vi satsa liksom på att minska den här ensamheten. Det är helt klart att det är där i den här nivelvaihe på finska, alltså brytningskedjan mellan 6, 7, 8, eli siinä 6-7-luokan kohdilla, niin meillä voi laittaa niin kuin panostusta. Hittills har vi bara pratat om det som har gått bra. Nu kommer sånt som kanske inte gått så bra, eli nyt tulee myös semmoista, mikä ei ole mennyt niin hyvin. Och det är den här ångesten, så den stiger ännu den där, eli ahdistus, kohtalainen tai vaikea ahdistuneisuus, niin nousee vieläkin. Och här är faktiskt skillnad mellan pojkar och flickor, att pojkarnas resultat är 16% och flickornas 34%, eli tässä on vähän eroa, että pojilla on 16% ja tytöllä 34%. Och det här är väl nog det de man ser på den här mellanrapporten och de här ungdomarna, så åtminstone enligt mig så är det viktigaste nu att liksom satsa på här i närmaste framtiden. Eli mun mielestä on niinku tärkein
just kiinnittää huomiota tähän ahdistuneisuuteen ja yrittää tehdä yhteistyötä ja töitä sen eteen, että tämä saataisiin paremmin. Sen har vi också en sån här indikator här med i min presentation här, upplevt en stark positiv mental hälsa, eli kokenut vahvaa positiivista mielenterveyttä kahden viimeisen viikon aikana. Och här, om man ser på flickor här, så är det bara det 10% av flickorna som har känt stark mental, positiv mental hälsa, och pojkar 42% senaste två veckorna. Så det betyder att fast vi är bäst nu här av de här våra jämförelsekommuner, så är vi ändå det att vår kurva går lite neråt här om man tänker på tidigare. Och flickorna då så verkar vara sådana som vi behöver satsa på i det här. Eli tytöt varsinkin sitten ovat semmoiset tilanteessa, että niihin kannattaa panostaa. Jag vet inte om jag för lång för den här eller om den här är för kort, men bra. Om vi ser lite åldersgruppsvis här, så barn i årskurs 4-5, så kan man säga att de har förbättrat då lite på allt förutom indikatorn nöjd med livet för närvarande, eli lapset luokissa 4-5 niin ovat parantaneet kaikissa indikaattoreissa paitsi tyytyväinen elämänsä tällä hetkellä. Och nöjd med livet för närvarande, så är faktiskt så att alla våra de här både 4-5, 8-9 och gymnasiet, så är lite mindre nöjda med livet för närvarande än de var för 2 år sedan. Eli nämä kaikki meidän eri kohderyhmät, 4-5-luokka, 8-9 ja lukion 1-2 ovat pikkasen vähemmän tyytyväisiä elämänsä tällä hetkellä kuin 2 vuotta sitten. Ottona niona, så kan vi säga att deras användning av rusmedel, tobak och fysisk aktivitet så är på jättebra nivå, eller åtminstone mycket bättre än tidigare. Alltid kan man göra saker bättre. Och den mentala hälsan så har försämrats då ytterligare. Sen har vi ännu övervikt som är på samma nivå som tidigare ungefär, och den är på 29%, eli ylipaino 29%. Muuten päihteiden käyttö, tupakka sekä fyysinen aktiivisuus ovat niinku paremmin kuin aikaisemmin. Kyllä se vieläkin on mahdollista varmasti parantaa siitäkin, mutta ainakin näyttää niinku paremmalta kuin aikaisemmin. Kun taas tämä psyykkinen hyvinvointi tai mielenterveys on vähän niin kuin laskenut. Sen siivi på gymnasieoskuset 2-5 eller ser vi att den här nykterheten har stigit. Och den har stigit från 20% till 30%, eli raittius lukiossa 20-30%. Och här är orosmolne. Nu det är att det där är lätt att skaffa droger på den egna orten, så det är 69% anser det, eli helppo hankkia huumeita omalla paikkakunnalla, niin 69 toteaa, että se on niin kuin helppo hankkia. Ändå sen så använder de inte vi ser på de indikatorerna, men i varje fall så är det lätt. Och det här resultatet är så högt att det är bara Nordendal och Reso, eli Naantali ja Raisio, jotka ovat niinku, siellä on helpompi hankkia huomiota kuin täällä. Sen kan du gå vidare. Och sen är det så att det där på arbetsföra och äldre, så där är inte riktigt något sådana så indikatorer som skulle vara något märkbart ändringar, och annars också är det jättesvårt att få tillförlitliga såna här resultat, statistik på den här åldersgruppen. Eli jos katsotaan työikäiset ja ikäihmiset, niin siinä
on tosi vaikea löytää tota mielenkiintoista tilastoa. Men det där han, vi har på gång nu att vi kommer att göra en enkät som kommer att det där han, användas, eller vi kommer att på våra grupper och dagcenterverksamhet och hemvården och alla möjliga ställen som vi kan, våra egna grupper, så ska vi försöka få svar på de äldre, och då handlar det om rusmedel och den här mentala hälsan. Eli me tullaan tekemään tämmöistä kyselyä, joka osoitetaan niin kuin ikäihmisille, ja me yritetään saada vastauksia niin kuin aina kohtauspaikoissa, niin kuin meidän omat ryhmät, päiväkeskus, eläkeläisyhdistykset, vanhusneuvosto ynnä muuta, kaikki tämmöiset otetaan käyttöön. Otetaanko meillä rooda atennu Jeve Singenässä här för den här enkäten? Eli vanhusneuvosto antaa siunauksen sitten vielä 25.3. Teda me annos tykkää att vi går i rätt riktning och det där, men det är klart att det också att välfärdsområdet kom bort från kommunen, de personerna, så det här samarbetet är inte kanske lika smidigt mera, eli ei yhtä ketterä tai yhteistyö, kun varhan henkilökunta on nyt varhassa eikä kunnassa. Vi kommer annars att me varha att tydliggöra de här uppgifterna inom det här området under våren. Och det kommer att komma sen då till politiskt besluten. Men kommer det bara till kultur- och fritidsnämnden, eller kommer det till styrelsen, eller kommer det till fullmäktige, så är det oklart i det här skedet. Eli varhan kanssa tullaan käymään keskustelua näistä niin kuin yhdyspinta-asioista, ja kuka tekee mitäkin, saada vähän selkeyttä ja selvyyttä, että mitä kuuluu kullekin. Och de teemana kan jag nota, det är livsstil och motionsrådgivning, och så är det förebyggande rusmedelsarbete, våldsförebyggande arbete och sen främjande av mental hälsa, att det kommer vi med varha. Eli elintapaohjaus, ehkäisevä päihdetyö, väkivallan ehkäisy ja sitten mielen hyvinvoinnin edistäminen. Ne teemat tullaan käsittelemään varhan kanssa. Tack så mycket. Kiitoksia. Det var viktiga frågor. Får jag fråga här av välfärdschefen nu när du ännu är där. Läkarbesök har gått ner i alla åldrar. Vad kan något sånt bero på? Ja, okej. Okay. Det kom ena svaret, ja. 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 Sen också så går ganska många nu till använda privata läkare på det sättet. Det är säkert så också. Men det där det kan ju finnas lite också det att de är lever mer hälsosamt, eller så får man inte för små krämpor. Tack. Och diskussion, keskustelu, leder mot Forne, varsågod. Bästa ordförande, bästa fullmäktige, några saker som egentligen inte har med rapporten att göra, men som förorsakas av det som står i rapporten. Man kan notera det här med måttlig och svår ångest bland eleverna i årskurs 8-9, det har ökat kraftigt. Det här antyder ökad förekomst av mentala problem, eller i varje fall något det kan vara på kommande. Det har uppenbarligen blivit lättare att skaffa droger, åtminstone anser ungdomarna att det är så. Andelen brottsmisstänkta i åldersgruppen 15-17-åringar har minskat.
Då är frågan att har brottsligheten verkligen minskat? Eller har utredningen av misstänkta brott urvattnats? Det är nämligen en välkänd sak att myndigheterna numera lägger ner allt flera brottsanmälningar direkt i skrivbordslådan utan att utreda dem närmare, och orsaken till det här så är kostnaderna. Det är för dyrt. Med den nuvarande regeringens nedskärningspolitik i åtanke kan man förvänta sig att andelen nedlagda utredningar av kostnadsskäl, det vill säga att de är för dyra, kommer att öka, vilket kan leda till en obenägenhet att göra en brottsanmälan överhuvudtaget, eftersom man då märker att den inte leder till någonting annat än till en anteckning i statistiken. Och faktiskt så har juristförbundet riktigt officiellt påtalat att rättsväsendet skulle behöva mera resurser, men förmodligen har man talat för döva öron. För mera resurser som från den här regeringen, så det är nog bara för försvaret och kanske inte ens för det. Antalet läkarbesök har, som redan nämndes, sjunkit i alla ålderskategorier. Och det märkliga är att det har sjunkit också på samma sätt i åldersgruppen över 65 år. Och här påverkar nog inte tillgången till arbetsplatshälsovård som i de övriga grupperna. Och det här är också berört i rapporttexten. Men enligt lagen om patienters rättighet så ska man få en tid då man får vård. Och det har varit svårt i väldigt många år det, att få den där tiden då man får vård. Välfärdsområdet klarar inte av att uppfylla det här. Egentligen så klarar välfärdsområdet av det sämre än förut. Man hänvisar till att det inte finns kalendrar uppgjorda för ändamålet. Men nu finns det ju kalendrar, det är bara att fylla i dem. Förr i tiden så kunde man nog få en vårdtid på OUCX ända till 2 år på förhand. Det förekommer inte mer än det. Det här med flummiga strategier förefaller att vara viktigare på välfärdsområdet än att man får vården att fungera i praktiken. Jag vet inte hur många gånger jag har fått höra ungefär att jo, bara vi har strategin färdig så. Jaha. Nå. Det är liksom viktigare med strategier än att man får det att fungera i praktiken. Tack. Tack. Ledamot Edmark, varsågod. Tack ordförande, bästa fullmäktige. Det är lite svårt att prata så här efter Bosse, för han hade en så jättebra och heltäckande presentation av det här. Men några ord i alla fall. Som sagt, tack för en gedigen och intressant dokumentation av kommuninvånarnas hälsa och välmående. Främjande av hälsa och välmående är ju fortfarande kommunens ansvarsområde och uppgift. Och statsandelssystemet belönar ju kommuner som sköter om sina invånare på ett bra sätt. Jag tycker att den här andelen, de här hyttepengarna, borde ökas. Alltså att man borde få en ännu större belöning för att sköta om sina invånare på ett bra sätt. Som Bosse sa, flera indikationer pekar åt rätt håll. Våra unga dricker och röker mindre, och det är ju jättepositivt. Men mycket oroväckande är ju ändå att allt för många högstadieelever lider av måttlig eller svår ångest. Här borde vi alla kunna hjälpa till. Bara genom att försöka se dem som har det jobbigt och erbjuda dem en extra hand att hålla i när det behövs. Vi borde också få Varha att satsa på flera lågtröskelmottagningar och flera olika former av webbaserade terapiformer. Det var någonting som vi kom igång med på ett bra sätt här under kommunens
tid med de här webbaserade lösningarna. Jag vet inte hur det har gått riktigt med dem nu. Klienter inom barnskyddet ökar också oroväckande. Och här tycker jag det är lite paradoxalt att trots att vi har dessa många små skolor, vi har små barngrupper och vi lever i den lilla kommunen med alla dessa små, små nätverk och ändå lyckas vi inte fånga upp dem som mår dåligt tillräckligt snabbt. Också här kan var och en säkert göra mera. För den åldrande åldersgruppen är materialet lite tunt. Antalet läkarbesök har nämnts här av flera, det har minskat rejält. Tillgången på läkartjänster är säkert en orsak. Jag tror också att man kanske har jobbat en hel del, för det var vi redan inne på under kommunens tid, att vi ska ändra arbetssättet där sjuksköterskemottagningarna kan avlasta läkarna och ta hand om mindre åkommor. Det kan också vara att man har börjat jobba mera på det sättet och det visar sig också i statistiken. Men kartläggningen av de äldres hälsa och välfärd måste fördjupas. Främjande av hälsa och välmående hör som sagt i kommunens uppgift. Och för att kunna hitta de bästa sätten att främja hälsa och välfärd måste vi få mera kunskap om hur Varhas beslut påverkar våra invånare. Och som Bosse redan berättade så jobbas det nu på att ta fram en enkät som riktar sig till de äldre. Den är jätteviktig. Jag hoppas att svarsprocenten ska bli hög och jag hoppas också att tröskeln är låg för alla invånare att kontakta oss förtroendevalda. Här sitter vi 27 ledamöter som alla har öron att lyssna med och det där. Vi kan ta emot information och vi kan förhoppningsvis föra den vidare till rätt mottagare. Tack. Tack. Sitten valtuutettu Jokinen, olkaa hyvä. Ja, okei. Helbum, varsågod. Jag har en liten kommentar till Edmarks anförande. Och det är det att jo, det är bra att man har de här enkäterna. Men de borde ju ske med papper och penna och inte så att det ska sen ske på internet, för de flesta åldringarna har inte internet. Redan det att ringa till hälsocentralen är omöjligt om inte du har en sån här, vad heter det på svenska, älypuhelin, ni vet vad jag menar. Att min mamma som är 90, hon blir 92 år nästa gång, så hon klarar inte av att ringa och beställa tid. För hon har en sån här Doro-telefon som är menat åt åldringar. Där du ska se vad du tar för nummer och du ska höra och du pratar och ingenting annat. Men när de säger i andra änden tryck det eller vänta, de kan inte. Så här finns mycket som vi skulle kunna ännu få hälsningar till Varha, den som kan påverka det. Att enkäterna med papper och penna och den här mera vänliga bemötande av äldre människor som inte ännu har den här digitala kunskapen eller digitala möjligheter. Tack. Och Edmark, varsågod. En liten tanke bara. Jag håller helt med dig och jag har funderat en del på vad man kunde göra. Jag vet inte om vi har råd eller om vi har möjlighet. Men hur skulle det vara om man skulle helt enkelt boka en sida i annonsbladet? Och så skulle man ha den här enkäten där. Och så skulle man kunna liksom klippa ut den där sidan och lämna in på olika mottagningsställen eller kanske, ja, kanske man har råd att betala ett frimärke också. För att det är ju ändå någonting som når väldigt, väldigt många och det kanske skulle vara lättare att fylla i på det sättet. För att det skulle nog vara viktigt nu att vi får faktiskt fram så många svar som möjligt. För att mycket, mycket har förändrats och förändras hela tiden inom för de äldre. Många av de förmåner som vi har bjudit på i kommunen tidigare så tas bort. Och ändå så tycker man att folk ska bo hemma längre. Så att här finns nog jättemycket att fundera på. Tack. Tack så mycket. Övrig diskussion, lisää keskustelua. Ja Kruglo, varsågod.
Tack ordförande, bästa fullmäktige. Jag vill tacka för den här rapporten eftersom den visar många positiva saker. Men det som oroar mig personligen som en ungdom mest är den här ångesten som håller på att öka. Och jag tycker att det är någonting som behöver liksom konkret liksom funderas på nu och liksom åtgärdas. Jag vet inte om några beslut behövs för det eller behövs inte, men att det skulle vara som en fokustema för de som är till exempel i fritids- och kulturnämnden eller vad heter nu igen. Men ja, alltså det går att ändra på den här situationen. Vi har till exempel anordna mera mångsidiga hobbyer om det finns frivilliga att ordna dem, eller vi att helt enkelt söka upp folk med missbruk så fort som möjligt, men för det behövs förstås mer resurser än vad det finns nu, och det, om jag förstår rätt, så det är inte vi som bestämmer om de här resurserna till värme, om vi ska kunna påverka att det här, det som Varha bestämmer, för att man skulle ha mera resurser till det här missbrukarvården och till att hitta liksom snabbt upp de som missbrukar och också psykiska vården, så skulle det vara jättebra. Och baserat på det här också för åldringarna, så jag har testat faktiskt själv personligen, jag har hört de här kommentarerna tidigare, jag har testat på en knapptelefon och ringa hälsocentralen och vill som en kort kommentar säga bara att det fungerar nog. Det syns inte på skärmen på det sätt som på en LPU-helgen, men ja, om du trycker ett så far det igenom och så fungerar det på en knapptelefon också fastän det inte syns så jättebra. Ja, och det är också så att det här äldreboende för åldringar liksom som planeras nu liksom ett längre skede, så det blir en säkert vändpunkt för många indikatorer på äldre sida. Tack. Tack. Lappalainen, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Mä olisin vaan nopeasti Busselle vielä. Mä kohtaan nuoria aika paljon päivittäin, niin semmoinen huolestuttava asia. Mä olen iloinen siitä, että ne ei tupakoi enää niin paljon, mutta toi vapetus tuntuu olevan nyt aika pop ja se tuntuu olevan ihan uusi muoti-ilmiö. Ja se ongelma vapetuksessa verrattuna tähän vanha-aikaiseen tupakkaan on se, että aikuinen ei enää haista, kun on käynyt sitä sähkötupakkaa polttamassa. Ja mä en tiedä, miten sitä mitataan näissä kyselyissä, mutta et se on semmoinen asia, mihin meidän pitäisi kiinnittää nyt huomiota, koska se on ilmeisesti vielä vaarallisempaa kuin tämä perinteinen tupakointi. Mikä tähän ahdistuneisuuteen tulee, niin mä oon huomannut sen, että yksi asia on se, että siitä puhutaan paljon enemmän nykyään, ja se on pop TikTokissa. Se on vähän niin kuin noussut, mä en nyt halua vähätellä tätä ahdistusta, nuorten ahdistusta, mutta se on ihan ok puhua siitä nykyään toisin kuin se oli silloin, kun mä olin nuori. Niin sen takia me ollaan niin tietoisia tästä asiasta, mutta hienoa, että siihenkin kiinnitetään näin paljon huomiota. Kiitos. Kiitos. Tack. Övrig diskussion, lisää keskustelua. Då antecknar fullmäktige rapporten till kännedom. Valtuusto merkitsee tämän kertomuksen tiedoksi. Nu är bästa fullmäktige, vi har suttit en och en halv timme. Jag tror vi behöver en 10 minuters bensträckare, 10 minuuttia happihyppelyä. Aderton 40, 18.40. Jatketaan.
Jaha, bästa fullmäktige valtuusto, jatkamme. Ja seuraavaksi on pykälä 5, kuntastrategian arviointi. Till följande har vi paragraf 5, utvärdering av kommunstrategin. Och här ger jag ordet åt näringslivschefen. Varsågod. Bästa fullmäktige, hyvä valtuusto. Jag ska riktigt kort presentera strategins eller en utvärdering av förverkligande av strategin. Eli ihan lyhyesti strategian toteuma ja siitä muutama sana. Strategin är skriven för perioden 2022-2025 och i den här utvärderingen så utreds om verkställande har varit konsekvent och verkningsfullt. Och vår strategi är säkert som bekant för er uppbyggt med att vi har en vision som ska svara på frågan egentligen, att var vill vi se oss i framtiden, vilken är vår målbild. Och till stöd för det här så har vi tre missioner, det här gemenskap, smart grepp och aktiv partner, som svarar egentligen på frågan att vad ska vi göra för att förverkliga den här vår vision. Och samlat i våra tre missioner har vi identifierat 24 strategiskt viktiga åtgärdshelheter som berättar för oss vad som ska göras under den här strategiperioden. Eli strategia on kirjoitettu ajalle 2022-2025. Ja tässä arviossa selvitään, jos toteuttaminen on ollut johdonmukaista ja vaikuttavaa. Ja kuten varmasti teille tuttu, niin strategian rakenne koostuu yhdestä visiosta, joka vastaa kysymykseen periaatteessa, missä haluamme nähdä itsemme tulevaisuudessa. Eli se on se meidän tavoitekuva. Tämän tueksi on kolme missiota. Yhteisöllisyys, fiksu ote ja aktiivinen kumppani, joka vastaa periaatteessa kysymykseen, mitä meidän tulee tehdä, jotta tämä visio toteutuu. Ja meidän kolmen mission toteuttamiseksi olemme tässä strategiassa identifioineet 24 toimenpidekokonaisuutta, jotta kertoo meille, mitä meidän tulisi tehdä tämän strategiakauden aikana. Nästa bild. Tack. I utvärderingen ligger alltså fokus på de här 24 strategiskt verkningsfulla åtgärdshelheterna och vad läge är beträffande arbete med dem. Och i det här pajdiagrammet som ni ser där så ser ni hela strategins och förverkningsläge för de här åtgärdshelheterna totalt. Alltså ej ännu inlett det här med något brunt på väggen och med gul färg original, vad det, så är det arbete som att inte ännu har inletts och så att säga arbete för att förverkliga åtgärden har ännu inte inletts. Det är med gult. Blått, så när vi är halvvägs genom strategiperioden så är vi halvvägs också där med att påbörjade åtgärder, alltså då finns en ny planering eller påbörjad process med en ny verksamhet eller ett nytt verksamhetssätt så har inletts arbete. Och sen har vi den här minsta kakan med grönt där vi har så att säga kommit i mål med den här strategiska åtgärden för den här strategiperioden. Då finns det en verksamhet eller ett verksamhet som pågår eller är implementerat. Eli arvioinnassa pääpaino on strategisesti tärkeissä 24 toimenpidekokonaisuuksissa ja mikä on niiden toteutuminen. Eli tässä piirakkakaaviossa toimenpidekokonaisuuksien toteutustilanne näkyy koko strategian osalta tuossa. Keltaisella on toimenpiteitä, jotka ei vielä ole aloitettu. Puolet on sinisellä, eli siinä on aloitettu työ, on olemassa uutta toimintaa tai toimintatapaa koskeva suunnitelma tai aloitettu valmisteluprosessi. Eli siinä ei todeta, vielä koeta, että ollaan maalissa, mutta on aloitettu työ. Ja sitten vihreällä siinä, missä on jo toteutunut, eli toimintatapa on jo käynnissä tai otettu käyttöön. Eli ajatuksena tässä, että tämän strategiakauden aikana katsottu toimenpide on maalissa, niin sanotusti. Så kommer vi till de här strategiska åtgärdshelheterna som alltså då så att säga operationaliseras, alltså svaret på hur
arbetar vi med det som vi har identifierat, vad vi har identifierat som vi ska göra, så är de här programmen som vi ser här, så har vi totalt 9 program. 5 stycken nämns i strategin. Sen har vi 3 övriga program, och innan för en stund sedan så var ännu delaktighetsprogrammet under arbete, så att det är där. Att föra det här konkreta arbetet ut i program har ju vissa effekter, och framförallt gör det kanske översikten mer utmanande att säga att vad är alltihopa är det här strategin och vad är läget med det hela. Positivt är med att det för arbete närmare beslutsfattare i och med att de har involverats med att ta fram de här programmen, så att då har det här hur vi jobbar med våra missioner kommit er närmare. Det får också arbete med målsättningarna närmare personal, i och med att programmen egentligen är verktyg i vardagen och fungerar som en viss tolk för den här strategin, så att det blir en del av personalens vardag att jobba strategiskt. Det gör också att den här kommunikationen om strategin är väldigt effektiv, i och med att det är en del av när man planerar upp sin verksamhet för personalen. Eli strategiset toimenpidekokonaisuudet muuttuvat käytännön toimenpiteeksi, eli vastaavat siihen, miten työskentelemme, löytyy suurilta osin meidän kunnan ohjelmista, joita on 9 kaiken kaikkiaan. 5 mainitaan strategiassa, se on se tukevat strategiaa otsikolla tuossa. 3 muuta ohjelmaa on, ja osallisuusohjelma oli vielä työn alla tässä hetki sitten. Konkreettinen työn vieminen ohjelmiin vaikuttaa osaltaan seuraavasti tähän strategiaan, eli se tekee kokonaisuuden yleiskatsauksesta haastavampaa. Eli se strategiahan muuttuu huomattavasti laajemmaksi, kun siellä on 9 ohjelmaa strategian lisäksi. Mutta hyvää siellä on, että se tuo toimenpiteen lähemmäksi päätöksentekijöitä, koska olet mukana tässä ohjelmien laadinnassa, ja toimenpiteet ja tavoitteet tulee myös lähemmäksi henkilökuntaa, koska nämä ohjelmat on osa henkilökunnan arkipäivää, kun ne suunnittelee tekemisiään ja työtään. Viestinnällisesti myös hyvin paljon helpompaa näin, koska ohjelmat on osa henkilökunnan arkea, ja sillä tavalla strategia välittyy siihen päivittäisen tekemiseen. Sitten näitä meidän missionerna, så de här olika missionerna, det är värt att notera att de är väldigt olika till sitt innehåll och till sin omfattning i vår strategi. Att gemenskapen har 5 åtgärder, smart grepp har 13 åtgärder och aktiv partner har 6 åtgärder. Och största delen av åtgärderna har stöd i programmen, alltså 18 av våra åtgärder har stöd. Men så finns det också 6 åtgärder som inte direkt finns nämnda i något program eller så, som bara är en del av kommunens verksamhet. Eli toimenpidekokonaisuudet ovat hyvin erilaiset meidän sisällöltään kuin laajuudeltaan näissä missioissa. Eli yhteisöllisyydessä on 5 toimenpidettä, älykäs, fiksu ote, oliko se näin, nyt ajatus karkaa. Joo, niin siinä on 13 toimenpidettä ja aktiivinen kumppanuus 6 toimenpidettä. Eli jo tässä eroa, ja sittenhän nämä eri toimenpidekokonaisuudet ovat hyvin erilaisia myös. Eli 18 toimenpidettä saa tukea meidän ohjelmista, mutta 6 toimenpidettä löytyy myös, jolla ei ole sidonnaisuuksia mihinkään ohjelmaan, vaan on osa kunnan normaalia tekemistä. Sitten lyhyesti nämä kort våra olika missioner. Alltså med gemenskap med 5 åtgärder, så ser ni att över hälften av åtgärderna är redan under arbete. Nästan en fjärdedel är i mål, och då en lika knapp del ännu opåbörjade. Eli yhteisöllisyydessä 5 toimenpidekokonaisuutta, reilu puolet on aloitettu, vajaa 4. maalissa ja vastaava määrä ei ole vielä aloitettu. Här ser ni de här olika åtgärderna på rubriknivå, vilket läge är. Där var det ett sånt här checkmärke, så är det liksom i mål. Där var pilarna går runt, så är det under arbete. Där var det den där klockan, så har vi ännu inte kommit igång. Och där var ni ser att
i programmen saknas program, så är en del som inte har en direkt koppling till något program utan en del av vår verksamhet i allmänhet. Eli tässä meidän toimenpiteet on yhteisöllisyyden kanssa. Väkärä kieli siitä, että on olla maalissa. Siellä, missä on tuollainen, mä tiedän, kiertotaloustyyppinen, on, että on työn alla. Siinä, missä kello niin ei ole vielä aloitettu. Ja oikealta näkee, mihin ohjelmiin on yhteys. Ja jos ei ole, niin se on toimenpidekokonaisuus, jossa ei ole suoranaista yhteyttä ohjelmiin. Sen har vi smart grepp, där ser vi också att dryga hälften, ja här kan vi ju nämna, här är den här stora, riktigt stora delen, alltså 13 åtgärdshelheter, och så det är värt att notera att här är liksom största, hälften av vår strategi kan man säga är ju här, och över hälften är påbörjat, en väldigt stor del anser vi också att vi har kommit i mål med de här insatserna för den här strategisperioden. Och en liten andel har vi inte ännu hunnit börja med. Eli tässä fiksu ote, niin pitää huomioida, että tämä on ylivoimaisesti suurin. Periaatteessa puolet strategian toimenpiteistä on tässä. Yli puolet on aloitettu. Huomattava osa on jo maalissa, jos miettii tätä strategiakautta ja näitä toimenpiteitä. Sitten löytyy vielä pieni osa, missä ei olla vielä aloitettu. Och så kommer det de här programmen här till nästa som ni ser på rubriknivå lite och program här ser ni också att det är ganska många program här ännu kopplade. Eli tässä on aika hyvin edustettuna ohjelmat myös, mutta taitaa olla seuraavassa, joo ota seuraava vaan kiitos, niin siinä on iso osa ja tässä on se bulkki, missä on toimenpiteitä, jotka ei ole suoranaisesti yhteydessä mihinkään ohjelmaan. Se här är största delen av de här åtgärderna som inte kopplade till något skilt program utan en del av vår normala verksamhet. Och sen har vi till sist den här aktiv partner. Där har vi 6 åtgärdshelheter, så vi kan ju säga att 3 är i mål när där är hälften är i mål. 2 stycken påbörjade och en är nu inte påbörjad. Eli aktiivinen kumppani, siinä on puolet maalissa, 2 on aloitettu ja 1 on odottaa vielä aloitusta. Ja där kom jag sen de här åtgärderna, här är de samtliga kopplade till något program. Ja sama taitaa tulla vielä suomeksi tuossa. Eli tällainen on toteutuva tällä hetkellä raportin mukaan. Kiitos. Tack, diskussion, keskustelua. Fuurne, varsågod. Bästa ordförande. Ska vänta nu att det kommer på väggen så där. På sidan 5 finns följande mening. Vi har ett öppet klimat, ett inkluderande förhållningssätt som kännetecknas av inflytande och omtanke där mångfald är en tillgång. De två viktiga orden i det här så är öppet klimat och inflytande. Jag ser inte vad jag står på tavlan nu, men att det där, i alla fall. Men ju visst har vi ju det. Som när man beredde förändringen av kommunens föredragningslistor och protokoll, så tyst och stilla, att ingen fick påverka det innan alla ställdes inför fullbordat faktum utan att det ens fanns giltiga beslut i frågan. Eller som när kommunfullmäktiges majoritet i februari 2022 inte ville veta vad kommunen skulle överlåta åt välfärdsområde från den 1.1.2023. Tack. Tack. Övrig diskussion. Lisää keskustelua. Då antecknar fullmäktige det till kännedom. Eli kuntastrategian arviointi merkitään tiedoksi.
Sen har vi paragraf 6, revidering av arvodestadgan, pykälä 6, palkkiosäännön päivittäminen. Och här är det då ekonomi- och personalchefen, varsågod. Tack ordförande, puheenjohtaja. Jo, alltså det lyftes här för oss om det här att när man håller flera möten under samma dygn så enligt nuvarande skrivelse i arvodestadgan så får man då inte liksom två mötesarvoden utan man får då enbart ett. Och här är då förslaget den här meningen då som syftar till det här så skulle strykas. Att vi har ju också då försökt att när det är möten också sammankallat i aftonskola och sånt på samma kväll eller något liknande för att också göra de här era möteskvällar till färre och då vi en gång träffas så att kunna göra flera saker på samma dag om man säger så. Eli meille nostettiin tämä, mikä on nyt kirjoitelmana palkkiosäännössä, eli jos on kaksi kokousta, vaikka kokous ja iltakoulu samana iltana, niin siitä saa vain yhden palkkion, että kun tämä kirjoitelma, mikä on nyt palkkiosäännössä, niin nyt on ehdotuksena, että se yksi lause poistettaisiin sieltä ja saisi sitten kaksi palkkiota. Me ollaan vähän yritetty sitäkin, että jos on kokous, niin pyritään saamaan iltakoulut ja muuta siihen samalle päivälle, samalle illalle, että säästää sitä teidänkin vapaa-aikaa ja ettei joka ilta olisi jotain, vaan niin kuin saadaan vähän niin kuin keskitetysti ja näin. Eli tässä on nyt ehdotuksena se. Ja muuten voin sanoa, että eli tässä palkkiosäännössä vielä viitataan peruspalvelulautakuntaan ja näin poispäin. Eli tässä ei ole nyt mitään niin kuin isompaa muutosta, koska meillä on nyt tämä uusi poliittinen organisaatiokin mietinnässä ja mikä se sitten tulee olemaan, niin meidän täytyy muutenkin sitten koko tämä palkkiosääntö käydä läpi. Eli tässä on nyt vaan tämä yksi lause. Alltså arvodestadgan där man hänvisar ju ännu också till omsorgsnämnden och så, men att i och med att vi nu har den här politiska organisationen och den nya politiska organisationen under arbete så inte nu någon större revidering utan vi behöver ju ändå sen då i det skedet också se på arvodestadgan att nu är det bara den här ena meningen här om det här med flera sammankomster under samma dag. Tack. Diskussion, keskustelua. Godkänt att paragrafen slutbehandlar. Hyväksytty ja pykälä loppuun käsitelty. Sen har vi paragraf 7, verkställighet av budget 2024 enligt ny organisationsstruktur. Pykälä 7, vuoden 2024 talousarvion täytäntöönpano uuden organisaation rakenteen mukaisesti. Vill någon säga någonting om det här? Okay. Diskussion, keskustelua. Paragrafen slutbehandlad, pykälä loppuun käsitelty. Sen har vi paragraf 8, delårsrapport 1-12 genom 2023, pykälä 8, osavuosikatsaus 1-12/23. Vill någon berätta någonting om det här? Ekonomi- och personalchefen, varsågod. Ja, tack ordförande, puheenjohtaja. Jag alltså kort kan jag säga att inte öppna desto mer. Alltså, kommunens bokslut för fjolåret så presenteras till kommunstyrelsen här inom några veckor. Att nästa möte är 28 mars och så under nästa vecka så finns ett färdigt förslag på eller sammanställning av fjolåret. Eli nyt pari viikon sisällä viime vuoden tilinpäätös valmistuu ja käsitellään kunnanhallituksessa 28. päivä, että nyt ei enemmän siitä tässä kohtaa. Tack. Diskussion, keskustelua. Fuurne, varsågod. Bästa ordförande, bästa fullmäktige, stödet för Windows 10 ska enligt uppgift upphöra på hösten 2025. Efterföljaren Windows 11 har så höga krav på hårdvaran att många datorer med Windows 10
inte klarar av att uppfylla de här kraven. Då man nu köper ny utrustning, det finns ju en hel del pengar i den här delårsrapporten för sånt. Då man nu köper ny utrustning, beaktar man då de nya kraven på hårdvaran så att de nya datorerna kan uppdateras till Windows 11? Eller tänker man förnya hela dataparken 2025 med datorer som har Windows 11? Tack. Är det någon av tjänstemännen som har någon insikt i det här? Ekonomi- och personalchefen, varsågod. Tack ordförande, puheenjohtaja. Jo, alltså för jag kollade här tidigare under dagen. Alltså de flesta maskiner som vi har i kommunen, datorer, så stöder det här Windows 11. Det är endast några enstaka datorer som inte kommer att klara av det, och de är annars också nu under hösten det här året på, så att säga, byteslistan, de ska bytas ut. Eli tällä hetkellä suurimmaksi osaksi niitä tietokoneita, mitä meillä on, niin pystyy päivittymään, pystyy käyttämään tätä Windows 11, että ne koneet on muutamia, ja ne tullaan kuitenkin vaihtamaan nyt tämän vuoden aikana vielä. Eli tähän on valmius. Tack. Övrig diskussion, lisää keskustelua. Då fullmäktige tar del av delansrapporten och antecknar för kännedom. Ursäkta. Valtuusto merkitsee osavuotiskatsauksen tiedoksi. Paragraf 9. Ursäkta. Paragraf 9. Inlämnade initiativ och motioner för teckning. Pykälä 9. Tehdyt aloitteet luettelo. Diskussion, keskustelua. Kallonen, olkaa hyvät. No niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuusto ja läsnäolijat. Tänään taas kävin maatalouden pakollista ilmastokoulutusta läpi. Vapaaehtoisia on jo muutama tullut käytyäkin. Samoin nyt on opeteltu metsätalouden uudet sertifiointiohjeet ja toteutettu myös tänä talven niitä. Ei voi olla miettimättä, kuinka retuperällä kunnan metsien hoito ja hiilitavoitteet ovat. Ne ovat hoitamattomia ryteikköjä, jotka eivät missään määrin ole tehokkaita hiilinieluja. Näistä on tehty aloitteilla täällä 4 kappaletta metsiä koskevia aloitteita. Meillä on nyt uudet tarkemmat sertifiointiohjeet, johon kuuluu yli 90% Suomen metsistä. Ja tämä on myöskin siitä, että metsäteollisuus ei osta yleensäkään, ellei metsät ole sertifioituja. Esimerkkinä monimuotoisuuden vaalimisen talousmetsissä on huomioitu paljon tarkemmin muun muassa jättöpuut, lahopuuta ei saa kaataa tai kaatuneita lahopuita ei saa korjata pois. Samoin kosteikkojen ympärille jätetään puita ynnä muita toimenpiteitä. Ja mä toivoisin, että valtuustokin tutustuisi näihin omalla ajallaan. Tämä mun on turha ruveta sitä luettelemaan, täällä menee sitten tunti tai toinen. Kuitenkin nyt täytyisi ihan oikeasti osata katsoa asiaa ilmaston talouden kannalta ja myös globaalisti. Suomen metsät ovat aina olleet kunnossa ja vastuullisesti hoidettu. Kunnan metsästä en voi sanoa samaa. Taimikon hoito on laiminlyöty, samoin harvennukset. 20-40-vuotias metsä on kaikkein tehokkain hiilinielu, kun se on parhaassa kasvukunnossa ja hoidettu. Jo 70-vuotias kuusimetsä alkaa olla hiilen päästökohde. Ei kai kunta halua olla ylpeä lahoavasta metsästä, joka on päästökohde. Kuitenkin nyt on tilanne, että metsäjätteellä on kova kysyntä, eli harvennuspuusta, josta maksetaan tällä hetkellä kuitupuun hinta. Se on noin 40 euroa
runsas 40 euroa kiintokuution hinta, siis harvennuspuusti, jota on ennen myöskin voitu jättää metsään. Eli annetaanko mädäntyä metsään vai otetaanko hakkeeksi, jolloin päästöt ovat samat. Metsään mädäntyvä puu täytyy korvata jollain muulla. Ennen se tuotiin Venäjältä, nyt se korvataan metsäteollisuuden kuitupuulla tai Italiasta tuotavalla muovijätteellä, jota katsoin just yhden ohjelman tässä televisiosta, jota laivarahdeittain tuodaan Suomeen. Tämä on oikein suomalaista ilmastotekoa tämä. Tällä tavalla, kun emme hoida omia metsiä, Suomesta tulee Euroopan jätteenpolttolaitos. Toisaalta eipä Saksa ole kyllä sen parempi ollut, sulki ydinvoimalat ja otti kivihiilen käyttöön. Arvoisa puheenjohtaja, kunnan tulisi osoittaa myös vastuullisuutta metsien hoidossa ja osoittaa vastuullisuutta hiilipäästöissä. Keskusta ei vastusta suojelua osalla metsiä. Monilla metsinomistajilla on suojelussa alueita, myös Pinulla on suojelusalueita, siis on suojeltua aluetta. Mutta toivomme vastuullisuutta metsänhoidosta. Keskusta myös toivoo, että metsää koskevat aloitteet käsitellään nopeasti, koska jotta kunta myös osallistuisi ilmastotalkoihin. Kiitos. Tack. Kiitoksia. Valtuutettu Jokinen, olkaa hyvät. Kiitoksia puheenjohtaja ja koko arvoisa seurakunta. Tämä oli vahva mielipide ja arvokas sinänsä, mutta mä toivon, että jos me otetaan tämä kuntien tai kunnan metsienhoito käsittelyyn, niin sitten valmistellaan vähän paremmin, ettei niinku tule semmoisia yksittäisiä mielipiteitä vain. Koska toihan on semmoinen tosi vaikea laji, niin kuin muistetaan vielä viime vuodelta. Mutta hyvä, että nämä tulee esille tietysti. Kiitos. Kiitos. Övrig diskussion, lisää keskustelua. Tuo paragrafen slutbehandlad, pykälä loppuun käsitelty. Paragraf 10. Motion om att utreda kundnöjdheten hos barn med specialbehov och deras föräldrar. Pykälä 10. Aloite erityislasten ja heidän huoltajien asiakastyytyväisyyden selvittämiseksi. Diskussion, keskustelua. Paragrafen slutbehandlad, pykälä loppuun käsitelty. Paragraf 11. Motion om upphandling. Pykälä 11. Aloite hankinnoista. Diskussion, keskustelua. Ärendet slutbehandlat. Asia loppuun käsitelty. Paragraf 12. Motion om klimatutbildning. Pykälä 12. Aloite ilmastokoulutuksesta. Diskussion, keskustelua. Ledamot Holmén, varsågod. Tack ordförande, bästa fullmäktige. Tack för ett positivt svar på motionen för utbildning gällande de komplexa klimat- och miljöfrågorna. Jag ser fram emot den planerade utbildningen och utbyte med andra kommuner och att vi går med i Hinku-nätverket. Dock är jag bekymrad för det förlorade året som det har tagit att behandla motionen. Och jag är rädd för vad utvärderingen av vårt miljöprogram kommer att visa som ska ske den här vintern. Tack. Tack. Övrig diskussion, lisää keskustelua. Paragrafen slutbehandlad. Paragraf 13. Motion om vårdfastighet för åldringsvården. Pykälä 13. Aloite vanhustenhuollon hoivakiinteistöstä. Diskussion, keskustelua.
paragrafen slutbehandlad, pykälä loppuun käsitelty. Paragraf 14, motion om konsekvensbedömning i kommunens förvaltningsstadga. Pykälä 14, aloite vaikutusten arvioinnin sisällyttämisestä kunnan hallintosäännöstöön. Sääntöön. Diskussion, keskustelua. Paragrafen slutbehandlad. Aloite loppuun käsitelty. Paragraf 15, motion om att vid planeringen och budgeteringen uppmärksamma så kallade centralbyar. Pykälä 15, valtuustoaloite niin sanottujen keskuskylien määrittelemisestä suunnittelussa ja budjetoinnissa. Diskussion, keskustelua. Ledamot Fredriksson, varsågod. Tack ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Den som endast har läst sammandraget av beredningen här nu så kanske och inte kommer ihåg vad motionen riktigt innehöll så får kanske bilden av att det gäller markanvändning i huvudsak det här. Så var ju inte fallet. Den här motionen ville vi lyfta upp då behovet av att kommunen ser till hela kommunen, alla kommuninvånares intressen vad gäller rekreation, fritidsverksamhet och så vidare. Alltså närmast var det fråga om sånt som att grunda eller investera eller upprätthålla verksamhet också på andra platser än i våra centralbyar, om jag nu får använda det ordet, för Dalsbruk och Kimito centrum. Det kan vara små saker som lekparker, det kan vara bowlbanor, det kan vara utegym och det kan förstås vara också aktiviteter som är inomhus om man hittar en lämplig samarbetspartner. Här var då tanken att man kunde till exempel göra det genom att definiera så kallade centralbyar, sådana som i ett visst område kan stödja både sig själva och kommunerna runt omkring. Jag tror det är väldigt viktigt att vi kommer ihåg att trots att de flesta bor i Kimito centrum och Dalsbruk så bor det folk på andra håll också som behöver ha nära till aktiviteter och möjligheter. Och att vi också, ni kommer ihåg att vi i vår strategi talar mycket om byarnas livskraft. Vi talar om föreningarnas aktiva roll i samhällsbyggande. Och det här stöder den här motionen. Och jag har ju hört kommentarer att vi har ju deltagande budgetering till exempel som är en jättebra grej. Och som ger möjlighet för någon att förverkliga någonting, men jag tror det en viktig grej här är hälsningen också till våra tjänstemän att vi måste kunna tänka i de banorna när man planerar och funderar. Det är inte bara fråga om någon enskild föreningsinitiativ heller, utan det är fråga om en del av helhetsplaneringen. Och där tycker jag att det finns en hel del, och där det ville vi med motionen förstås att understöda just det, att vi ska försöka garantera trivseln både för barn, unga, vuxna, åldringar över hela kommunen så gott som vi kan, utan att för den skulle ge avkall på de investeringar vi har gjort i våra så kallade centralbyar. Tack. Tack. Övrig diskussion. Holmström, varsågod. Hejsan alla. Hela kommunen är ju viktig.
och vi behöver inflyttning till Kimitöns kommun och det behövs bostäder i hela kommunen. För att få nya invånare så bör vi ta hand om dem som besöker oss så att de blir intresserade av att flytta hit. Jag kan ta ett exempel från Hitis by där det flyttat in två par plus två singlar, alltså sex personer inom det senaste året. Två personer flyttade in för två år sedan, så alltså det betyder åtta personer totalt. Det stora problemet är ju det att vi inte har någonstans att bo. Att om vi säger fem stycken av dessa så fick vi försöka ordna att det skulle finnas möjlighet att bo. Det resulterar i det att i och med att det inte finns heller hus, heller husen och allting där ute om man ska köpa någonting, så är ju 3-4 gånger dyrare än vad det är här på Kimitöön. Så för två personer att de skulle kunna flytta ut, de flyttade ut i november, så var jag tvungen att köpa ett hus i Kulla. Och jag själv, jag flyttar inte, men alla mina saker har flyttat dit. Och jag är där, så att de har möjlighet att bo någonstans. Orsaken till det att visserligen sex av de här nu som jag pratar om så har jobbat på butiken eller jobbar på butiken, så att de blir ju ganska bekanta. Orsaken till att är att folk vill flytta dit ut, så det är att vi bjuder in dem och informerar då något är på gång och de är välkomna med. Nästan alla de här personerna som är med nu redan i någon förening. Och det behöver vi också. Det är fyra av dem som är med i brandkåren till exempel. Och det måste vi också ha. Vi har så lite folk. Så vi ska ta hand om dem som besöker oss. Även de nyinflyttade så att de vill stanna. Vi har en trivsam och ännu säker kommun. I Hitis saknar vi i princip helt hyresbostäder som är året runt. Det finns sommarstugor. Det finns ställen som du egentligen inte får bo i, men du kan inte skriva dig där. Så jag efterlyser hjälp av kommunen eller någon annan som kunde bygga radhus. Så att flera kan flytta dit och testa hur det är att bo där. Man vill säkert bo i Kimitö där som det finns bostäder eller dess bruk. Eller. Men att det är nog skärgården som drar väldigt mycket. Och det är ju det svåra att det är faktiskt jättedyrt att bygga. Liksom att bygga att kunna, att man, om man ska flytta dit ut och försöka och inte veta om man ens trivs. Man kan ju inte börja bygga ett hus. Det finns inte så mycket mark heller. Så jag skulle nog vara jätteglad om det finns någon som skulle hjälpa till. Vi har, det finns tomter som är på gång. Församlingen har ganska mycket mark. Kommunen har nästan ingen mark där. Men att det skulle behövas hjälp någonstans ifrån för att få folk att komma dit. Vi vill ju rädda skolan också. Tack. Tack. Sitten valtuutettu Kallonen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, tässä olisi kyllä hyvä, mä en jaksanut kaivaa sitä aloitetta, olisi ollut ihan hyvä nähdä se aloite myöskin tässä liitteenä. Mulla jäi vähän niin kuin sisältö tai se ajatus jäi hiukan auki, että mitähän, mikä tässä oli ajatus, vastauksesta nyt päättelin. Jotakin. Kuitenkin esimerkiksi keskustahan teki tässä kylien kehittämisohjelman, ja tämä nyt on hiukan erilainen, että miten nämä sisällöt, tässä oli enemmän näitä, luotaisiin tämmöisiä isompia kyläyhteisöjä, niillä annettaisiin toimintaa ja budjettia, mutta mä näen kuitenkin, että
tai oikeastaan mä aloitan toiselta, vaan meillä oli aikoinaan täällä, silloin kun kylätoiminta alkoi täällä kunnassa, niin kun alkoi näitä kyläyhdistyksiä tulemaan, niin niillä oli omat kriteerit, mitkä hyväksyttiin kyläyhdistyksiksi, ja kunta avusti niitä vain. Ja ehtoina oli ainakin koulu, että piti olla kaksi tai yksi varmaankin näistä, ei kun kaksi piti olla, koulu, kauppa, posti, joku muu muistaakseni oli tämmöinen näin, ja sitten niitä tuli yhdistelmäkyli, esimerkiksi toi Jesterbytsyydä, missä sitten koulu oli ja kauppa oli, ja näitä oli kyläyhdistyksiä, mutta sen jälkeen, kun kaupat ja koulut loppu, niin nämä yhdistykset on voinut aika vapaasti toimia, ovat saaneet luojan kiitos silloin sit myöskin avustuksia kunnalta. Mä muistutan aina, kun puhutaan kylistä, että kylätoiminta lähtee ihmisistä, vetäjistä, sieltä kylästä itsestänsä, niiden tarpeistansa ja halustansa tehdä. Mä tiedän, että Kemiö tai Taalin tehdas on joku isompi paikka, niin se on ihan selvää, että se toiminta on siellä, mutta just näitä haja-asutusalueella, niin niitäkin täytyy tukea. Ja se voi olla, että mietin, jos esimerkiksi kunnat tulee ohjeita paljon kyläyhdistykselle. Se toiminta hiipuu, koska se on vapaaehtoistoimintaa. Ei siinä sitten joskus jää vaan tekemättä ja se tehdään seuraavana vuonna. Ei se ole niin, voida mennä niin sääntöjen mukaan tuolla kylissä. Se on talkohengestä kiinni, ketä tekee. Mutta se on selvää, että tiloja tarvitaan kylillä edelleenkin, koska jatkossa kuitenkin mä näen, että tämmöinen Että esimerkiksi tavaran liikkuminen kylille, että ei jokainen hae enää yhtä tavaraa kirkon kylältä tai jostakin muusta pisteestä, vaan kaupatkin rupeaa jalkautumaan ja muut tuotteet rupeaa tulemaan sinne kylille, esimerkiksi johonkin vastaanottopisteeseen. Et mä näen kyllä, että tässä on monta asiaa, kun meillä on kehittämistä, mutta se kehittämisohjelma, johon keskusta teki, tämä, niin varmaan löytyy hyvää yhteistä tai löytyy hyvää tulosta siitä, kun näitä asioita rakennetaan. Ei muuta, kiitos. Kiitos. Sen ledamot Fuorne, varsågod. Bästa ordförande, bästa fullmäktige, den 6/3 så publicerar Ilta-Lehti Omakotiliittos årliga utredning om boendekostnader i olika kommuner. I år så var Pargas dyrast i hela landet. Man beräknar att boende i Pargas kostar 7091 euro per år. Vad siffran var för Kimito så vet jag inte, men det där Kimito var fjärde dyraste, Kimito var fjärde dyraste orten i hela landet. Och det här, jag tror nog att folk när de tänker vart de ska bosätta sig så tittar nog också på boendekostnaderna. Det är en ganska viktig del. Och det där, det är nog inte kanske riktigt så väldigt mycket som kommunen kan göra, men det där, här har vi nog en sak som vi bör tänka på. Tack. Tack. Övrig diskussion, lisää keskustelua. Då förklarar fullmäktige motionen slutbehandlad, aloite loppuun käsitelty. Paragraf 16. Motion om tolkningar gällande fast bosättning i skärgården. Pykälä 16. Aloite saariston pysyvää asumista koskevien tulkintojen tarkastelusta. Diskussion, keskustelua. Motionen slutbehandlad, aloite loppuun käsitelty. Paragraf 17. Mahdolliset kiireiset, anteeksi, pykälä 17, mahdolliset kiireelliset asiat, paragraf 17, eventuella brådskande ärenden. Diskussion, keskustelua.
Ingenting, då förklarar jag mötet avslutat. Kokous on päättynyt. Kiitoksia kaikille, tack så mycket allihopa.